Hur många minuter är tre femtedelars timme? och det är så här att en timme... Det är ju lika med 60 minuter. Så jag tar då mina 60 minuter och så multiplicerar jag med tre femtedelar på det där sättet. Och 60 det är ju detsamma som 60 endelar. Och nu vet jag att eftersom att 60 slutar på 0, nolla så är det delbart med 5. Så jag tar och förkortar för jag tar och räknar den här multiplikationen. Så 60 delat med 5 det går 12 gånger och 5 delat med 5 det blir 1. Så jag har 12 multiplicerat med 3. Det blir 36. 1 gånger 1 det är 1. Så det här är alltså detsamma som 36 minuter. Så, så tre, femtedelars, tre femtedelar av en timme det är detsamma som 36 minuter.